Hej på er och välkommen till en ny video av Fjöre Sjöfönsterkoner. Och idag ska jag visa er i den här Halloween-videon hur man ritar sådana fina plastikbägare just för Halloween-parties. Man behöver helt enkelt plastbägare och en vattenfast permanent marker. Och jag ska helt enkelt rita ett ansikte, en pumpansikte på bägaren. Sen har man Fanta eller någonting annat. Och så ser det hela riktigt kul ut. Om man använder någonting gul-orange som Fanta så ser det verkligen ut som en pumpa helt enkelt. Jag börjar helt enkelt. Här är det ju bra eftersom man har ju linjerna här som hjälper att det blir jämnt. Och först av allt ritar jag ögon. Ja, första ögat. Sen blir det ett andra. Ja, se till att de är lika stora. Så. Sen behövs såklart en näsa. Och såklart en mun. Min mun blir med tänder, lite kuslig. Så, en riktig Halloween-monstermun. Och nu ska jag såklart förlägga den även. Så här ser min kusliga bägare ut. Nu saknar såklart drycken. Jag har Fanta. Så, och med den här drycken ser det verkligen ut som en pumpa. Hoppas i alla fall att ni gillade den här idén. Lämna mig jättegärna en tumme upp. Och om ni har andra idéer så får ni gärna skriva någonting i kommentarerna. Kanske vill ni även prenumerera på vår kanal. Jag hoppas vi ses igen. Hej då!